När jag kommer fram så brinner ju en ganska rejäl hög med sopor. Svårt att uppskatta, men 5-6 meter hög och 30 meter. Men det är svårt att säga omfattningen med hur mycket det är i en sån hög. Men det är ju bra många ton sopor och bara plast. Det handlar om att dels hitta var kan vi rimligen sätta de här begränsningslinjerna så att vi överhuvudtaget klarar av att hålla dem. Var har vi hjälp med olika saker på platsen? Alltså vi hade, här har vi en mur, där finns inget brännbart på andra sidan. Den utnyttjar vi. Här har vi vägar ute i skogen, de utnyttjar vi. Och så handlar det om att personalbesätta och se till att det finns vatten runt om egentligen. Vi har markförhållanden i området här som är rena sandjordar, vilket innebär att det vatten som man sprutar ut och som inte blir förångat kommer att gå direkt ner i marken och följa med grundvattnet. Och det innebär att vi tog en ganska tidig kontakt med både de som kan vattenförsörjningen och miljöpåverkan i detta. Och beslutet blev ganska tydligt att det här kommer inte släckas med vatten. Vi måste hitta en annan modell. Vi hade turen att en av de här långarmade grävskoporna är hemmahörande i Vaggeryds kommun. En av de 15 som finns i landet är hemmahörande i Vaggeryds kommun och stod oaktiv på sin hemmabas. Så vi kunde ha den på plats tidigt. Några sådana tursaker. Men i övrigt i framgångsfaktorer är ju att våga dra på mycket resurser tidigt.